Och sen sprang jag på faktiskt Thomas Lagerlöf, Djurgårdstränaren på Hornsgatan i söndags. Strax efter klockan 2 kom gående med sin flickvän. Men då är du säker på att det var hans flickvän? Och inte hans fru eller? Det måste ju vara försiktig när du hänger ut folk i podden. Det var en katoj från Akademin Djurgårdens fotboll på Kaknästornet. Det var hans fru, jag vet hur hon ser ut. Man läser väl hemtexter när man sitter på damfrissan. Nej, men då kunde jag inte hålla mig faktiskt. Tjena Tolle, ja. Så tittar han på mig så här. Ja. Tolle, ja. Djurgården får jävligt jobbigt i år, sa jag. Ja. Så tittade han på mig. Och vet du vad, Hans? Nej. Jag tror inte att det var Tolle Thomas Lagerlöf. Du har fel snubbe. Det är lätt. Tänkte, jävla tjackis dra åt helvete. Ja. Det är farligt när man går fram till fel personer på stan. Jag tror att det var om Thomas Lagerlöf eller någon inom Djurgårdsledningen här. Kanske Kimmler Bergstrand som är på kurs i Tyskland nu i coaching från 40-talet. Om Kimmler Bergstrand lyssnar på det här. Han har ju varit med i intervjuer tidigare. Ja. Kan ni bekräfta eller vidimera att Thomas Lagerlöf gick med okänd kvinna arm inte i arm. Kvinna, sin hustru. Ja, men okänd för mig för fan. Det var inte Kimmlers hustru. Nej, men sluta snacka skit om Djurgården. Jag blir snart förbannad. Jag snackar inte skit om Djurgården. Nej, det gjorde du inte. Jag klargör bara min position inför den allsvenska staten. Det kan ha varit Thomas Lagerlöf, men han tittar så frågande på mig och hasta bort. Så han trodde väl att jag var någon slags åldringsrånare eller något sånt där. Jag tror inte det var Thomas Lagerlöf. Åter till ordningen. Ja.